Hej, jag befinner mig på Playa del Cura, utkanten av Torrevieja centrum. Och idag har jag tänkt att visa den sista bostaden i det här byggnadsprojektet, Alegria 12. Byggnaden befinner sig precis bakom mig och det är balkongen ut mot havet. Nu går vi och tittar på den. Hej! Ja, det här är då den sista bostaden i det här byggnadsprojektet och det är The Showhouse. Man säljer en helt komplett med möbler, AC och vitvaror. I bostaden finns det också tillgång till en bastu, en gemensam pool och den här bostaden har en fantastisk altan ut mot havet. Där syns vi lite senare, så ta en titt. Ja, vi hade tänkt att avsluta den här visningen med att visa den här vyn från den här balkongen. Den är helt underbar. Om du är intresserad av att veta mer av den här bostaden, kontakta oss på Fastighetsbyrån. Mitt namn är Joakim.